Och det känns ju jättestort. Det här hade jag inte ens kunnat drömma om för ett halvår sedan. Och vi startade ju den här rörelsen för att försöka samla människor som jobbar med ensamkommande runt om i Sverige och som precis som vi har upplevt i våra yrkesroller, våra arbetsplatser, inte upplever att situationen för de ensamkommande idag är hållbar. Det är inte en rättssäker asylprocess de möter, och det är mycket som vi inte tycker är acceptabelt med det som händer kring de ensamkommande idag, och vi vill pålysa det, vi vill förändra det. Via Facebook så fick vi kontakt med andra. Och gruppen växte fort. Det var ju en grupp först med bara 4 personer, men den växte extremt fort. Alltså efter 2 månader så hade vi ju typ 5000 medlemmar i gruppen, och av yrkesverksamma eller volontärer som möter ensamkommande i sina uppdrag. Vi vill ändra retoriken kring ensamkommande barn och unga. Vi vill att politikerna ska förstå situationen för ensamkommande unga och de som jobbar kring ensamkommande unga. Att det är en ohållbar situation. Det är helt enkelt orimligt och ologiskt att göra så här mot barn och unga. Det är olika lagar som krockar mot varandra, olika praxis som krockar mot varandra, vilket gör situationen extremt svår för ensamkommande. Så det vill vi förändra på en politisk, en retorisk och även i lokalsamhället. Och rent konkret så vill vi att man ska stoppa omflyttningarna av de här ungdomarna till Migrationsverkets boenden när de fyller 18 eller blir uppskrivna i ålder. Vi vill ha ett stopp på alla utvisningar av ensamkommande barn och unga just nu, för att man ska kunna göra en genomlysning av vad som har skett, en konsekvensanalys av vad som sker nu, och därför så behöver vi stoppa så att vi inte utvisar någon på fel grunder helt enkelt. Och sen vill vi ha amnesti för de ensamkommande som har varit i Sverige mer än ett år, som redan har skapat sig ett liv här, på väg att bli integrerade, kan svenska, går i skolan, och som har fått vänta så otroligt länge på att få ett svar på sin asylprocess. De var barn när de kom, de ska få stanna, och vi behöver dem. Så om man tänker på resan hit, så finns det ju jättemånga gånger när man har upplevt den här känslan, wow, det här är på riktigt. Och en sån gång för mig var när vi hade ljusmanifestationen. Då hade vi på årsdagen av att Sverige stängde gränserna, så hade vi utlyst en sorgens dag. Och vi hade en ljusmanifestation, och den var på över 50 orter i Sverige, som folk gick ut och gick på led med facklor, med ljus, och hade manifestationer runt om i Sverige. Och det är en sån här stund jag aldrig glömmer, när vi gick ner för avenyn och svänger in på Gustav Adolfs torg i Göteborg och tittar bakåt, och hela avenyn är upplyst av facklor, och alla är där för att de står inte ut. De vill förändra det som händer i Sverige idag. Det var verkligen en sån här gång där tårarna bara kom, och så kände man, det här är på riktigt.